Hej från Kanada till alla Colorado Avalanche-fans. Jag heter Christopher och välkommen tillbaka, eller välkommen till min kanal. Colorado Avalanche kommer att spela mot Nashville Predators klockan 19 Denver-tid, vilket är klockan 21 min tid här i Kanada. På Ball Arena i Denver. Målvakterna för den här matchen, det kan kanske bli UC Saros och Mackenzie Blackwood. Skaderapport för Nashville har vi Spencer Stastny, Jeremy Lauzon, Alex Carrier och Roman Josi. Och för Avalanche, Gabriel Landeskog, Jonathan Drouin, Tucker Poolman och Josh Manson. Sista matchen mot varandra 11 november minnesdag, och Colorado vinner med 3-2 över Nashville. Jag förutser den här matchen kommer att bli vunnit av Avalanche med 2-1 i extra tid. Min målskyttar är Roman Josi, Brady Shea för Nashville, och för Colorado har jag Cale Makar, min favoritspelare, och Logan O'Connor. Så Colorado Avalanche-fans, om du gillade den här videon, vänligen kolla på den här videon när jag tittar på den här tröjan. Och om du gillar det, vänligen prenumerera på min kanal. Också det finns en länk till en omröstning, så du kan klicka på det och rösta. Okej? Tack så mycket, Colorado. Go Avs, go!